Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till Thomas Was Alone. Åh, vilken överraskning. Eller kanske inte, för det står så i titeln. Ja, det här verkar inte ha någon färg av någon anledning, men det är bra antar jag. Han berättade, han gav mig lite en introduktion förut, men jag snappade inte upp den riktigt, men jag antar att det inte gör så mycket. Men jaha. Vad gör jag för någonting? Jag bara hoppar omkring. Felt something change beneath his feet. Something had shifted. The shape in front of him hinted at a possibility. Okej. Nu är jag lite blå där på undersidan, men okej. Nähä. What? I can float. Okej, jag fattar. Så om han blir blå då kan han flyta. Jag antar jag att om han blir typ röd. He couldn't do that before. Så blir han väl någon annan färdig. Eller någon annan här blir lite mer då antar jag. Men jag vet inte. Så här då. Yes. Så ska det se ut. Nu är en till grey här. Men jag får se en annan typ av grå. Was happy. Jo. They'd settled here. They'd not seen another AI for many cycles and she liked it that way. Är det Thomas och Chris och dem eller? Jag fattar inte det. She saw Sam leap into the shifter with fear. Jag antar att det är bra. Okej, där är någonting. Åh. Nu blir han också blå. Titta, haha. Kan han också flyta, det är ju bra. Så. Nu ska vi se. Åh, nu blev det mycket mer sänkt. Vad himla roligt det blev nu. Kan han också komma förbi? Nej! Åh, shit. Alltså, ni får ursäkta om jag verkar lite trött. Så det har ingenting med att göra att jag har blivit uttråkad eller någonting. Utan det är bara att jag är väldigt trött just nu. Så, ni får ursäkta mig. Om jag verkar fientlig, jag hoppas jag. Nej, men... okej. Bra! Haha. Yes. Okej, oj, shit, där. Så, lägg dig. Okej, nu måste han bara typ komma dit. Men det kan inte vara så svårt eftersom man kan flyta nu, så... Det går fort det här. Kom igen. Där. Även om nu failar det där. Så någonting. Haha. Det var ju inte så svårt. Nu är han igen. What? What is happening? He's falling upwards. Just like that green guy. Ja. Det här spelet är lite crazy. Could you work it out? Why was the world letting him do this? Dumb. Jag kan inte hoppa. Obviously, but why? Jag kan inte hoppa, så jag fattar inte vad... Oh, shit. Up and to the right. Up and to the right. Okej. Sådana spel inte var konstigt om som det var, men det, det gör ingenting. Okej, nu ska vi se. Är allting bra här. Nu är det röda där ute med. Undrar vad de gör. Men det ska bli spännande. Joe wished Sam would stop. This was just like the time with the pixel clouds. They hadn't seen any for a while. He was always running off like this. Okej. Så då kan alltså han... Okej. Men då kan jag ju studsa över där på den, till den sidan typ. Wow! Jag är så smart. Okej, där är någonting. Ja! Nej! Upp! Där, så. Okej, nu har vi... Nej, nu har vi inte alls. Nu har vi en blå och en rosa här. Vi ska se om man kan hitta på någonting roligt. Okej, du hoppar dit. Och du hoppar... Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj. Okej. Sam was sorry. And he tried to calm Joe down. He couldn't explain why he felt this way. He just knew that there was somewhere else he should be. Okej. Jag vet inte, ska jag med hoppa den där blåa kanske? Jag vet inte. Jag hoppar hit. I don't want to risk it. I want to be pink, I guess. Okej, det kan passa bra nu för det verkar som jag borde hoppa upp där, men... Yes, det gick! Haha. Han är så smart. What? Är du smart? Det trodde jag inte, du. Paul felt it. Paul. There was a whisper to the shifters. What? What? Måste jag... Vänta. Kan nog... Nej! Vänta. Okej, så. Jag får... Man får tänka efter lite. Åh, nej, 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 nej! Nej!
Tillbaka, unge människa. Som inte alls är människa, men nära på. Henne ett block. Nej men, skämtar du eller? Palla. Ja, ja. Det gör väl ingenting, antar jag. Det är bara att börja om från början. Nej men, skämtar du? Va? Varför förlorar jag på den sista tiden? Okej. Slash try. Okej, nu. Nu går det bättre. Det occurred randomly. They had been created. They had been created. He set off. He set off into the night. Because he was crazy. Or not. Okej, jag ska nog inte ta den blåa än. Nej, skit i det. Jag bara kör ner efter. Men vad är målet? Jag fattar inte det. Vad är målet med det här? Allting är så random. Gray listened to the old man. The shifters had been placed in the world by the architects. AIs who sacrificed themselves to fuel their escape. Jag fattar ingenting. There was an outer world. A world beyond the confines of their universe. Okej. And to the right. Alltså det här känns bara konstigare och konstigare hela tiden. Men jag har tagit ner på min sida, så ja. Okej. Nu kanske jag kommer. Nähe. Okej. Var ska du vara någonstans? Du ska vara där. Nähe, det ska du inte. Var ska du vara då? Där uppe. Det kan vi lösa. Okej. Vad är det nu då? Staplar du? Fanns det rosa där ute? Ja, då tänker jag efter. Vad ska jag använda dem till exempel? Alltså, what? Ska inte jag vara rosa också, eller? Nej! Så ser man inte göra. Nej! Om jag kanske kan... Nej! Wow! Om jag säger, du går dit och sen nu ska jag säga, nu kan jag bara... det gick inte på långa vägar. Okej, om jag kanske blir rosa istället, vi ska se. Han kanske ska bli rosa, ska vi se. Så, nu ska vi se. Nu kanske det blir enklare. Så kan du göra det där istället? Haha! Nu vart det lite enklare då. Så! She was growing to like her newfound abilities. Her? Maybe Sam had done the right thing after all. Okej. It was getting a bit chilly though. Varför var jag tvungen att dö? Fråga inte mig. Jag är så hes! Men jag vet inte. Det är nog för att jag nyss har sovit, jag vet inte. Okej. Jag vet inte, jag kanske inte skulle bli den färgen, men jag vet inte. Jag kanske ska fortfarande vara i vattnet, kanske, jag vet inte. Det är någonting. Nu blev han blå med, men det är sånt får man ta. Okej, nu är båda rosa här. Men vad är det här? Vem ska bli... Okej, det måste vara han, för han... Eller det måste vara Långeman som ska bli blå, för han är den största. Om man säger så. Okej. Eller han är den som kan hoppa längst. Så det kanske är bäst. Okej, nu ska vi se. En knapp! Följ mig! Så! Haha! Han är så smart. Och här är de också. Ja, men då är det bara... Eller vänta, han måste komma upp på något sätt med. Vänta, det är ordning. Det är ordning, min lilla vän. Du behöver inte vara rädd. Så, nu ska vi se. Nu är det bara att hoppa i där. Sådär. Och sådär, nu! Perfekt! Haha! Okej. Okay. Då ska vi se. Whatta? Lila. Vad gör lila för någonting? Alla veta. Nej men, dubbelhopp, okej. Okay. Det kunde jag ju lista ut själv. Left the old man behind. He had to get to this exit. He had to be the one to get out. A whole world to himself. He had to get there before anyone else did. Jag borde kunna typ shit. Nej men what? Jag måste bli sån där igen, okej. Okay. Men okej, bara. Men
Får jag typ... Åh, så himla coolt. Det är så smart. Nej, jag kanske borde förblivit lila där. Wow, okej. Okej, nice. Man lär sig. Man känner ju att man liksom... man lär sig, va? Nej, men... att man utvecklas under spelets gång, det är bra. Men du, lille skit, du kan inte göra någonting. Nej! Hur ska jag göra det här då? Det är någon som skrev till mig någonting på Steam. Men jag har gått i offline-läge. Så de kan inte nå mig på datorn. Men mobilen verkar fortfarande vara i liv så. Okej, nu ska vi se. Nähe. Why doesn't it work? Why doesn't it work? Nu kan man ju studsa på vatten här, kan man få. Paul cursed Gray. He should never have told him. He had to get to the other AIs of the world, warn them about Gray. Alltså, stop him. Varför ska du stanna honom? Jag fattar inte det. Ah, nej! Okej. Okay. Det gjorde jag dumt, kan jag säga. Eller det gjorde jag inte bra. Nej, men what? Vad är det med dig med? Vad gör du? Bara hoppa någon mål. Det är inte svårt, va? Tänkte du det, ja. Okej, det är någonting. Okej, nu. Nej! Jag måste hoppa bättre. Nej, men jag måste hoppa ner dit. Ända ner. På den där. Nej! Det här är svårt. Det är inte svårt, men det är... Jag är lite trög bara, men... Det gör inget. Okej, så nu ska vi se. Nu måste man hoppa ända dit. Så nu så. Oh shit, jäklar! Jäklar, vad kort han hoppar! Men hur ska jag göra det? Det här är ju omöjligt. Han kan inte hoppa alls bra, den här. Men what? Titta, så mesigt han hoppar. Hur? Ja, jag ska dit. Jag trodde jag skulle över hela skiten igen, men ja. Okej. Okay. Och där är te. Den sista tebönen. Nähä. Joe and Sam saw Gray across the gap. He waved them over. He seemed, well, nice. They helped him to the next portal. Jaha, det säger du. Men, jaha du. Men, då gör vi så här då, du. Jag har ingen aning om jag gör rätt, men jag bara improviserar. Det är allt jag har gjort. Jag skulle nog ta den där kuben där förmodligen. Men jag kanske kan ta någon. Nice. Achievement got! Eller unlocked. Snarare. Okej, nu blev de blåa här. Då kan du gå dit, så. Och du kan gå hit, förmodligen. Om du håller dig lugn, lilla vän. Han skulle vara där under, så han kan ju vara där. Fast du, vi behöver nog dig faktiskt. No shit, we need you! Nej, men... Okej, där. Där. Så, nu! Bra. Okej, han är så himla lik Skalman, jag stör mig. Skalman, hybriden. Kom tillbaks. Så någonting, nu ska vi se. Så. Här kan vi balansera det. Så. Jäklar vukt han hoppa. Skitläskigt. Så, nej. Innan vi fortsätter. Måste kuben in hit igen. Nu kan du göra din business. Okej, nu ska vi se. Achievement unlocked. Up and enter right. We evacuated the facility. Cut the network lines and unlocked the doors. We knew about the point that was coming. But we had no idea what to expect. You knew, former Hadler. Vad är de här lockarna? Team Jump had been together for a long time. They were a machine. A well-oiled machine. They could jump. Like nobody's business. Okej. Okay. Han pratar som en gammal gubbe.
Men du, vad gör du? Så. Det gick inte det där. Okej, vi har väl fortfarande el. Men jag tror inte... Kan du... Nej, nu har du stoppat där med. Då är bara du kvar. Okej. Varför måste alla se likadan ut? Okej, knapp. Kom nu, Grey Team eller vad hon heter. Team Jump. Alltså, what? What the fuck? Det här spelet blir bara konstigare och konstigare. Nej! Där. Så. Så här någonting. Nu så. Okej. Nu kan alla få varsin färg här, va? Men de ser likadana ut när de blir målade. Det är väl då. Nej, men. Alltså, det är ju lite kul. Nej, men. Okej. Ska gå över dit, eller? They thought as one. They acted as one. Du, det låter bra. Hej! Det går bra där. Så. Vad gjorde det nu då, kan man fråga? Ah, nej! Nu blev jag grå igen. Skit. Jag vill inte det. Ska alla över dit? Fattar inte det. Jag gör så. Jag blir så. Okej, du är sista person. Du måste använda lite mer kraft när de andra. För du hade inget hopp innan. Men det... Ja, det var ingen lång bana. Det här var skönt. Det var skönt. Nej, men... Ah, shit. Du glider inte. Okej. Oj, jäkla. De verkar typ skaka undan lite när man landar på dem av någon anledning. Jag testar igen. Inte. Så typ. What? Jag missade en, men ändå så kom alla igenom. What the fuck? Okej. Paul bowed before the team. He begged them to help. He told them of the outer world, of the cats who couldn't spell. Jäkla. Of the liar, Gray. Det ström här ju. Up and to the right, they answered in unison. Alltså shit, det här är skitsvårt. Alltså man glider så... Ja, men kom igen! Ja, alla kan ju bara hoppa i annars. Så. Kunde jag tänkt på förut, men... Min hjärna är lite trög ibland, förstår ni. Okej, vart ska vi nu då? Vart ska vi nu? Du leder vägen, unge man. Oh shit, du dog. Hej, what? Hur kan han överleva? Hur kunde han överleva? Ja. Okej, det är samma sak med honom då. What? Hur kan han överleva? Ja. Han kan ju inte överleva om han gör så här ju. Eller? Kan han det? Hur kan han överleva? Har han fått någon specialkraft eller what? Ja. Shit du. Nej! Det var svårt det här. Nej. Där. Testa igen. Nej, men. Ja, där. Så. Men jag måste på något sätt. Nej! Men vad är det för? Jag måste ju upp dit. Kom nu. Nej! Det är skitsvårt det här. Hur ska jag kunna göra det? Här kan man bara med det vattnet. Men här. Stå still nu. Stå helt still. Nej, det går inte. Jag måste på något sätt använda... Vi kanske kan använda den här som hjälp. Vänta. Nu ska vi se. Vi kan... Men du, skaka av den där typen. Så, nu. Vi kanske gör det. Det här du. Men vad gör den här mörkgråa? Fattar inte det. Det är bara någon undervattningsandningsgrej, eller? What? Hur kommer jag upp hit? What? Ja. I guess that's fine. Nej, men vadå? Det måste ju någon komma upp en dit för att ställa sig på den här grejen. Men, kom ner igen. Hjälp till här.
Nu borde man bara kunna. Nej, hej, nej. Kom tillbaks. Nej, var inte här borta. Lol. Nej. Men vad är det här? Kom igen. Tar vi en till sån då? Ställa den där på istället. Jag behöver ha någon hoppa på när jag kommer upp. Åh, jäklar! What? Okej. Ah, ja, skit i det då. Nu är det bara de här två här. De här tre snarare. Men det gör inget. Vart ska du då? Där ska det vara en sån. Men vart ska jag då? Oh shit. Han dog. Man dog istället i vattnet då. Okej. Du ska i alla fall hit. Så du kan... Bort. Wee. Så. Nej, what? Åkte jag på den bara för det. Ah, ja. Nej, men du! Chilla! Men du, vänta! Det här är svårt. Akta nu så att du inte hamnar på de här spikarna där. Det är lite otrevligt kanske. Men... Jaha, jag blev grå igen, okej. Okay. Måste undvika att hamna på den här gråa fläcken där. Vad gör jag det då? Hoppa lite längre kanske? Ja, det gör jag kanske. Så är det. Så någonting du. Så! Okej, okay, vad är resten av de här prickarna jag ska fylla? Jag behöver en till. Vad är den? Ja, den var här. Nice. Okej. Det här var ingen rolig bana kan jag säga, men jag måste avsluta den här. Gray, Joe and Sam va? Continued moving upwards. They had to make it. Ja, jag får säga hejdå här. Men glöm som sagt, som jag inte sagt än, att gilla videon. Eller, alltså, glöm inte... skit. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Och dela videon. Så syns vi i nästa del. Och då får vi se vad som händer. Så, hejdå!